Välkommen till Outokumpu Service Center, beläget i Degerfors. PC Nordic är ett av Skandinaviens ledande servicecenter inom rostfritt stål. Vårt fokus ligger på att lära känna kunderna och deras behov och hjälpa till med deras frågeställningar. Oavsett om det gäller stora volymer eller små volymer så försöker vi alltid hjälpa till på bästa sätt. I våra faciliteter har vi bland annat en sax, plasmaskärning, vattenskärning, fogberedning, bockning, mekaniserad svetsning av fyrkantsrör och balk. Vi har ett stort lager med rostfritt stål, allt ifrån enklare stålsorter till lite mer höglegerade, där vi kan offerera korta ledtider. Och vi kan naturligtvis också ta fram plåt ifrån valsning utifrån kundens önskemål vad beträffar format och tjocklek, men då med lite längre ledtid. Varför ska ni välja Outokumpu? Outokumpu är världsledande inom rostfritt stål. Med högt tekniskt kunnande, stort kundfokus, högt ställda mål och krav vad beträffande säkerhet, kvalitet och miljö. Välkommen att kontakta oss så får ni veta mer.